till dig. Då i vårt mörka hus stiger med tända ljus Santa Lucia, Santa Lucia. Då i vårt mörka hus stiger med tända ljus Santa Lucia, Santa Lucia. Natten var stor och stum, nu hörs det svinga i alla tysta rum. Sus om av vingar, se på vår tröskel stå, vit klädd med ljus i hår. Santa Lucia, Santa Lucia, se på vår tröskel står, vit klädd med ljus i hår. Santa Lucia, Santa Lucia, mörkret ska flykta snart ur jordens dalar. Så hon ett underbart ord till oss talar. Dagen ska åter ny stiga ur rosig sky. Santa Lucia, Santa Lucia. Dagen ska åter ny stiga ur rosig sky. Santa Lucia, Santa Lucia. Staffan var en stalledräng, stalledräng, stalledräng. Han vattnade sina fålar fem, fålar fem, fålar fem. Stjärnorna blev timme så klara, gossa låt oss lustiga vara. En gång blott om året så, en fröjde för djur vi får. Femte fålen apel grå, apel grå, apel grå. Nu rider med Staffan själv på, själv på, själv på. Stjärnorna blev timme så klara, gossa låt oss lustiga vara. En gång blott om året så, en fröjde för djur vi får. Nu är det vi varje skris, varje skris. Nu är det rött och julen gris, julen gris. Stjärnorna är tindra glada, låt oss lustiga vara. En gång blott om året så, en fröjde för djur vi får. Vi tänder inga juleljus, det känns ju ganska be. Istället ska vi ladda ner en app som ni kan se. I varje ficka varm och mörk, en iPhone putar ut. Den skänker oss all glädje nu, så tomten har bytts ut. Vi laddar ner vår jul i år från Facebook, Instagram. Så slipper vi allt pynt och skit, det samlar bara damm. Och julklapp vill vi inte ha, men ge oss ingen skit. Det räcker med abonnemang, ett bredband som når hit. Vi pratar inte med varann, vi skickar mess och mejl. Vårt sociala liv börjar att likna en stor fejt. Och julmat vill vi inte ha, vi fixar online-mat. Så slipper vi att laga den, så skönt att vara lat. Nej, utan iPhone stannar allt, vi klarar inte oss. Så låt mig ha mobilen på och slippa tomtebloss. Nu firar vi en Facebook-jul med våran telefon. Och lägger ut allting som sker, även
en syrrans son. Så har det nu så underbart, så ses vi ganska snart. Så hoppas vi ni får en jul med maximal surfart. Jaha, vad fan, lägg av nu. Vi har hållit på att tjafsa om den här skiten i flera veckor. Vem som ska vara Lucia och vem som inte ska vara Lucia. Jag är ledsen Alexandra, men du blev inte det. Acceptera det. Det kan inte vara så himla farligt det här. Jag pajar inte problemet alls. Vad fan är detta nu då? Så bläckligt är det då hos riktigt fint. Själv får jag hädda mig genom överdriven skryt. Varför får du alltid allt som både du och jag vill ha? Och varför ska jag behöva låtsas vara glad? Det sägs att låta skönhet alltid kommer inifrån. Att påstå något så korkat, ja det känns som ett hån. Varför är ni så få som faller för mig? Att du är så snygg, det äcklar mig. Jag vill ha för jag är avundsjuk. Jag är så avundsjuk. Det finns så mycket jag vill. Bara den är så fin. Avundsjuk. Jag är så avundsjuk. Seriösa grejer när man får rätt nivå på den. Sen kommer vi. Vi ska ju fira Lucia. Det är ju oerhört viktig högtid.
Nu ringde det någonstans, hörde jag. Det var det betyget. Jag kollar det sen. Ja, som sagt, hörs det. Vi ska fira Lucia. Det är ju en oerhört viktig högtid. Den grundar sig ju i Jesu födelse som har haft en enorm påverkan på folk runt om över hela världen. Kanske framförallt här i Örkeljungamark. Men det kunde ju sett lite annorlunda ut. Nu blev det ju så att det var i Nazaret, Betlehem och lite andra ställen som har spelat en enorm biblisk betydelse. Det kunde varit någon helt annanstans. Det kunde varit här. Det kunde varit i Skåne. Det kunde varit i Örkeljunga. Det kunde varit på utbildningscentrum. Och då hade julevangeliet låtit någonting sånt här. Vid den tiden utfärdade kejsaren en förordning om att hela världen skulle skattskrivas. Det var den första skattskrivningen och den hölls när Ingela Ström var ståthållare i Örkeljunga stad. Alla gick då på att skattskriva sig, var och en till sin stad. Och Patrik Ahlgren, som genom sin härkomst hörde till Laholm, begav sig från Boxholm i Halland till Örkeljunga i Skåne för att skattskriva sig tillsammans med Maria Askemyr, sin trolovade, som väntade deras barn. Det känns naturligt på något sätt. Ja, nu kommer jag ihåg det. Medan de befann sig där var tiden inne för henne att föda. Hon födde sin son, den förstfödda. Hon lindade honom och lade honom på en liten bänk eftersom det inte fanns plats inne på utbildningscentret. I samma trakt låg några lärare ute och vaktade sina böcker om natten. Det var Anders Karlsson som vaktade sina naturkunskaper. Det var Bengt-Arne Jakobsson som vaktade sina matteböcker. Och det var Robert Koran som satt där och tänkte på något tekniskt eller hårdrock eller vad det nu var. Då plötsligt stod ärkeängeln Roy framför dem och Roys härlighet lyste omkring dem. Och de greps av stor förfäran. Men Roy sa det till dem: "Ni behöver inte vara rädda. Jag bär bud till er om en stor glädje. En glädje till hela folket." Idag har nämligen en frälsare fötts åter i Örkeljunga stad. Det är Dan Svensson, Messias. Och detta är tecknet för er. Ni ska finna ett nyfött barn som är lindat och ligger på en liten bänk utanför Örkeljunga utbildningscentrum. Änglarna, när Roy hade berättat för lärarna vad som skulle hända, for han upp till himlen på sin vanliga plats där han kunde övervaka allt som hände på jorden. Lärarna sa till varandra: "Låt oss gå in till Örkeljunga och se vad som har hänt och som Roy har låtit oss få veta." De skyndade iväg och fann Marie Askemyr och Patrik Ahlgren och lille Dan som låg på sin parkbänk. När de hade sett barnet berättade de om vad Roy hade sagt till dem om detta barn. Alla som hörde det häpnade över vad lärarna berättade. Marie tog allt i sitt hjärta och begrundade och var så stolt över lille Dan. Och Patrik var nära och röra på tårna. Lärarna lämnade över gåvor till det lilla barnet. Det var böcker om andra världskriget. Det var snus som man skulle kunna överleva. Och det var gamla militärkläder som man skulle kunna ha på sig. Och lite andra böcker också. Marie och Patrik blev glada över de fina gåvorna. Och lärarna vände tillbaka och prisade Roy på vägen därifrån. För allt som han hade sagt till dem. Åren gick och den lille gossen växte upp. Han kände inom sig att han hade ett stort kall som han egentligen skulle behöva uträtta. Han sökte sig till Göteborg, men det hjälpte inte. Han reste jorden runt, var på yogacenter i Indien, thaiboxning i Vietnam, fångade kameler i Australien
och lite annat smått och gott. Men hela tiden kände han att det var ett kall som han inte riktigt kunde nå. Det fanns någonting han sökte efter hela tiden. Och till slut försvann han. Men här kommer hon. De här tankarna maldes i Dans huvud, dag som natt, om vad han skulle göra med sitt liv. Han växte upp och blev en muskulös, vacker och generös man. Men han kände djupt inom sig att han hade något han var tvungen att göra. Ett riktigt kall i livet. Återigen uppenbarade sig ärkeängeln Roy framför honom och sa med myndig stämma: du ska undervisa. Du ska lära barn, ungdomar, allt om andra världskriget och nationalekonomi. Plötsligt föll allt på plats i Dans huvud. Det var det här han skulle göra. Det här var det han skulle ägna sitt liv åt. Redan samma dag gick Dan ut i världen för att framföra sitt budskap och för att göra Örkelljunga utbildningscentrum till den bästa platsen på jorden. Han klev in på skolan och luften fylldes av lugn och hans karisma utstrålade historia och kunskap. Han fick se tre personer stå och samtala i ett hörn. Det var de mest fruktade lärarna på hela skolan. Språklärarna. Det var Madeleine Olsson med en sig i mungipan. Det var Maria Askemyr med en enorm uppsättning diagnoser hon låtsades rätt. Samt överfyren Patrik Ahlgren, som vanligt låtsades upptagen ut och gick runt och mumlade sitt mantra: I am, you are, he, she, it is. I am, you are, he, she, it is. Som om någon skulle bry sig. Dan blev upprörd. Han blev förbannad. Till slut blev han ledsen. Att dessa primitiva varelser skulle förstöra hans fina skola. Han skickade månglarna ur skolan och låste dörren till alla språkböcker för evigt tid. Han vandrade vidare på skolan och fick se tre män djupt försjunkna i ett problem. Det var mattesnille Bengt Arne Jakobsson som satt där. Amen, det är lätt. Och som vanligt tyckte han allt var lätt. Det var en naturintresserad Anders Karlsson som satt och studerade omgivningen och funderade på hållbar utveckling samtidigt som han kliade sig bland lopporna i skägget. Samt kemins egen överstepräst, Bengt Jomot. Och satt och klurade på nya experiment som kanske skulle fungera. Dessa tre hade som vanligt fastnat i helt meningslösa problem. Som till exempel derivatans utveckling, Pythagoras sats eller varför bladlusten inte parar sig i november. De tre männen tittade upp och såg ljuset som lyste kring dem. O kära Dan, vägleda oss, bad dem. Vi förstår inte hur vi ska kunna konstruera hållfasthet för en bro över det här vattnet. Men gör som jag, bara gå på vattnet. Sa Dan med självklarhet. De tre männen begrundade detta, reste sig upp och gick var en åt sitt håll. Ja, det var ju så här enkelt. Hade jag inte behövt gå i Chalmers tekniska Dan vandrade vidare. Lite senare kom han till kafeterian och tittade ut över alla svältande elever. Dessa elever bönade och bad om att Dan skulle utfodra dem. Men Dan svarade: vi har bara ett bröd och två fiskar. Men trots det lyckades han få alla mätta. Då han smög in i idrottslärarens rum som var proppfyllt med kebab, pizza och annat. Han delade ut mat till eleverna och lyckades på detta sätt. 300 elever samtidigt en lundfet idrottslärare att ändra sin kost. Efter att ha givit så mycket av sig själv började Dans kropp säga ifrån. Han fick lite ont i huvudet.
Jag fick då svårt att sova. Kroppen började säga ifrån. Och till slut slutade med att han fick extremt ont i ryggen. Han fick stanna hemma. Han sittade i en helt onaturlig ställning. Men då, tack vare en kollega, hände ett mirakel. Feel my way through the darkness, guided by a beating heart. I can't tell where the journey went, but I know where to start. Tell me I'm too young to understand. Say I'm caught up in a dream, but life will pass me by if I don't open up my eyes. Well, it's fine by me. Yeah.